Hej, jag heter Jakob. Jag jobbar som kommunsekreterare här i Höganäs. Nu på torsdag den 29 så är det höstens första kommunfullmäktige. Dels kommer vi besvara en fråga som kommit in från allmänheten. Men det stora ämnet, det kommer vara en avsiktsförklaring att köpa Guldfisken 1. Det är huset där Folktandvården ligger idag. Det här är en del av den större planen att bygga en central gymnasieskola. Ni följer oss samtalen här uppe på läktaren, live. Vi kommer bjuda på fika. Har ni inte möjlighet att vara här i stadshuset så kan ni alltid knappa in kommunens hemsida och följa oss därifrån. Ni är varmt välkomna nu på torsdag 18.30.